i sommar på Rhapsody Rock. Vet att alla artisterna som är med, de måste spela Boogie Woogie tyvärr. Okej. Okay. Ja, så jag tänkte, och det är jätteroligt, jag lovar. Om vi tar C-dur. Ja visst. Och så kör vi. 2, 3, 4. Men du, 27 juli, då kommer det sitta. Då sitter det. Härligt.